Förlåt, Melke, för att det tar lång tid. Hallå. Hallå. Hej. Har du på streamen? Ja. Det är bara en som tittar. Skriv i chatten. Melke, kollar du på streamen och spelar Fortnite? Nej. Jo, det är väl bara jag som tittar. Krasher. Jag är inte vart. Vi kickar honom sen. Jim? Ja. Jag får stänga ljudet i, eller så här, på streamen. Varför det? För annars hjärtar jag så hjärtar jag. Mm. Jag pratar både i Discord och jag har mig själv i YouTube. Du vet väl mer veten om att det buggar. Ja. Ja, men det blir alltid bli bättre efter en liten stund. Ja. Jag har inte ens ett vapen och de kommer att ta allt. Jag har ett vapen. Nu har jag ett vapen. Jag har två blå pump. Kan jag få en? Jag har en double pump. Ja, du är riktig. Det är så länge så där det finns. Min lillebror, de har gått och lagt sig. Det var för Lukas, du såg hos Lukas. Mm. Om du hade inte så svårt att stå. Vad sa du? Jag sa till dem att de skulle titta. Måns. Laggan. Han skulle kyn. Det är fem stycken. Jag skrev det till... Jag sa det till Måns och Leo. De är inne. De har blivit här. Jag ska hitta tre blod. Jag
Nu kommer Alex. Alex kollar också. Hallå. Varför skjuter du på någon då? Varför skjuter du på någon då? Han är inte så. Han sa att han inte fanns. Ser du mig? Kim, kolla på luften. Du ser mig. Ja. Jäklar. Ja. Ja, den där Xbox kontroll. Ja, det gör det. Som det är det. Ja.
Jag kommer snart. Jag har inte mycket arm. Jag har bara 73. Det är folk vid mig. Ja, det är folk vid mig också. Kan inte det just nu då? Det är inte bara väggar. Inne. Kör du och Melke? Linus? Ja? Kollar du? Ja. Ni andra namn då? Melke? Ja? Kollar du? Nej. Då är det en till. Igår hade jag mycket fler tittare. Mm. Då hade jag 60 till det.
du har väl inte luktat badhuset? Va? Har du luktat det här badhuset eller sängen? Nej. Nej, det är mitt då. Linus, ska jag köra dubbelkamp? Okej. Okay. Ja, Jim, du är redan så långt fram i videon, så ser jag. Nu har du körde med dubbelpamp. Och nu öppnar du kistan som är uppe på lastbilen. Säg något nu, Kim. Hallå. Ja, bra. Kim! Kim! Ni såg att livestreamen som hade avslutats, men sen hoppar jag igång igen. Jag ska bara klart matchen. Nej, men... Varför ska du... Ska du sluta? Kim? Hej då. Kim, ska du sluta? Ja, han är konstig. Var ska du sluta? Nej, du ska komma ner nu. Jag får aldrig ens köra klart ett game. Sakta. Hej då. Nu slutar jag.